Varför är det svårt har vi börjat fundera på då. Och vi har en topplista. Får se om ni håller med om den då. Så på första plats kommer det är helt enkelt för hög svårighetsgrad. Det är för svårt därför att man lägger ribban för högt. Man tar upp sådana saker som folk inte vet särskilt mycket om. Man använder ord som man inte är bekant med. Man bygger in lite dolda slutsatser eller någon slags dold logik som kräver ganska mycket av läsaren för att klura ut. Och det blir ännu vanligare om man på en webbsida hittar en länk som går till ett pdf-dokument. Det händer något med skribentens omdöme på något sätt när man länkar upp pdf-dokument. För de är ännu värre. Och då kan man ju säga, ja, skriv kort. Det kan ju vara bra, men man borde ju skriva det enklare kanske då. Det kanske behövs ganska mycket för att berätta om någonting. Och då är inte längden på informationen i sig det viktigaste, utan det ska ju vara beskrivet så med den plats som det behöver. På andra plats kommer att, nej, det fattas ju grejer. Det är inte problemet att det är för svårt egentligen, och det är absolut inte problemet att det är för mycket, utan det är alldeles för lite saker som finns med här. Det där har liksom seglat upp som ett allt större problem. Ju mer vi har gått in och på djupet analyserat den information vi ser. Och då har vi jobbat väldigt mycket med olika typer av kommunal information. Vi har drivit flera projekt med kommuner i samarbete där vi har tittat på samma information på många olika kommunala webbplatser till exempel. Då ser vi att om man gör en ordentlig research så fattas det väldigt mycket information. Det är problemet. Jag kan inte agera utifrån att jag har hela bilden klar för mig, utan jag måste agera utifrån att den som har skrivit texten kom på tre viktiga grejer när det fanns många fler som borde ha varit med. Det är ett väldigt stort problem. Och då är ju rådet inte att skriva kort eller ta bort eller så, utan lägg dit mer. Men lägg dit rätt saker. Här har vi ett exempel på vad är tilläggspension. Och det exemplet är från det som är en lättläst text om tilläggspension. Men det här berättar inte tilräckligt mycket om vad tilläggspension är. Det fattas en massa viktiga saker om tilläggspension som man nog behöver även om man har behov av lättläst text. Ja, och ibland packar vi in så himla mycket för vi vill vara helt säkra på att allting ska vara med och ingen i organisationen ska kunna kritisera mig för att jag har försökt göra någon förenkling eller sådär. Och därför så trycker jag bara in mer och mer och mer och mer. Och då döljs det som är viktigt i en massa ovidkommande saker. Och det handlar mycket om att säkra sin egen rygg på något sätt. Genom att lägga ut precis allting så kan ju ingen säga att jag har gjort fel. När man börjar försöka förenkla texter, då kan det uppstå interna konflikter. Ofta mellan de som är mer åt det juridiska hållet och de som är informatörer. Och ibland ser vi också att vi skriver för våra kollegor. Vi liksom lastar in grejer för att impa mer på den andra energiinspektören eller vad man nu är, än på de som behöver egentligen informationen. På fjärde plats har vi internt perspektiv. Man vet att det här är viktig information, men man formulerar den och presenterar den utifrån verksamhetens behov och med verksamhetens ord och kanske inte riktigt förstår behovet hos besökaren. Här har vi några ganska kul exempel tycker jag. Om man ska ta reda på vad det är för käk i Rättviks kommun i skolorna, då måste man veta att man ska klicka på fakta och insyn. Och då får man insyn i måltidsverksamheten. Och då kan man plocka ner matsedeln som är relaterad information till måltidsverksamheten. Det ska stå lunch eller någonting på här. Det ska inte stå så. Vi har också sett att det där är inget bra sätt att formulera. Läsårsdata. Vad är det för någonting? Lov och ledigheter ska det stå. Det går inte att hitta. Det är ju också en sån där. Det går faktiskt inte att hitta. Vi klarar inte av det på något enda sätt. Och då är det ibland så här gömt i en struktur. Ett företag som vill söka, eller en förening eller någon som vill söka alkohol. Man vill servera sprit helt enkelt. Då kanske man inte får för sig att titta på det under något som heter individ- och familjeomsorg. Möjligen letar man inte där. Det är den enheten som handlägger de här tillstånden i en kommun oftast. De är organisatoriskt har de hemma där. Och då lägger vi dem där i strukturen. För då vet ju vi var i strukturen deras sida är. Det är återigen ett internt perspektiv.
det organisationsschemat skiner igenom i strukturen helt enkelt. Det här måste ju ligga någon helt annanstans för att man ska kunna hitta det. Det här är helt omöjligt att hitta för de allra flesta. Möjligen en bra sökfunktion kan plocka fram det. Fel ordning. Det kommer man börja med något som inte alls är viktigt. Lite bludder och lite bladder eller någonting som man vill säga för att vara liksom på den säkra sidan eller sådär. Och så kommer något som inte heller är jätteviktigt. Och sen kommer det allra viktigaste plötsligt någonstans. Och sen kommer något som inte alls hänger ihop med det man har sagt tidigare. Eller så där. Så man har med det mesta, men det är i fel ordning. Ibland upptäcker man ju att det här håller skribenten på och förklarar och förklarar och förklarar och förklarar och förklarar och förklarar. Och så hade en enda bild eller illustration löst hela problemet. Vi gick själva i den fällan när vi försökte berätta hur man matar in ett sånt där landsnummer i en mobiltelefon. Försök skriva i text får ni se. Det är inte jättelätt att göra det. Och det ska vara plus och det ska ta bort nollan och du ska hålla på. Det är en ganska knepig sak att skriva så att folk faktiskt kan göra. Och där gick det att testa det här väldigt tydligt. För det är bara, här har du informationen. Gör det nu då. Har du en mobil med dig? Ja, det har ju alla. Lägg in det här numret då. Och så ser man om de klarade det inte. Så där gick det att mäta lite grann om jag fattade informationen. Och då visade det sig, när vi kom på att man ska visa en bild på hur det ska se ut när man har gjort rätt. Och den som kom på det var den person som jobbade med den teckenspråkiga versionen av den här informationen. Det var ingen av illustratörerna, det var ingen av oss som skriver som kom på att vi måste lägga in en bild. Miss i sidled är lite, det är lite samma sak. Man inser att någonting är svårt i texten. Men man plockar ut fel grej och så förklarar man den jättemycket. En annan grej, och det här kom fram väldigt tydligt med personer som hade afasi. De stannar ju när de kommer till ett ord som de inte klarar av. De hoppar inte förbi, det gör ju andra läsare. Om det är ett ord man inte riktigt fattar, då hoppar man över det. Och så brukar det ge sig av sammanhanget, eller så kan man mörka att man inte riktigt fattade det där. Det brukar gå rätt så bra. Det är sånt där som de där 35% är jätteduktiga på. Jag fattar inte det ordet riktigt, men jag låtsas som att det regnar och så brukar det gå bra i alla fall. Medan i det här gänget så stannade man tvärt. Och det kunde vara förkortningar. Till exempel, om det står så, då stannade de. Särskilt de som var nyskadade, som alldeles nyss hade fått den här skadan. De klarade inte att gå förbi. Och när vi då säger, kan inte du läsa högt när du läser? Då stod de där. Det gav ingen mening och de kunde inte liksom läsa ut att det var. Så när vi började skriva ut till exempel, då kom de ju förbi. Då var det sammansatta ord var likadant. Var man nyskadad så hade man otroligt svårt att ta sig förbi sammansatta ord. Så kan man formulera om texten så att den inte innehåller så många sådana sammansatta ord. Då fick de ett bättre flyt och då kunde de läsa. Det här har vi sett sen med andra grupper också. Det är ju något knepigt det där när det blir ett väldigt långt ord som egentligen innehåller två saker. Eller ibland har en negation i sig som gör att innebörden vänder helt och hållet och sådär. Det har många svårt med. Även om det kanske inte tar tvärstopp. Om det är många sådana ord i en ingress, då har man inga läsare i de här grupperna med sig efter ingressen. Det finns alltid individer som säger, ja det går väl bra med text men jag skulle hellre kolla på det här som en film. Kanske någon säger. Så det finns ju lite olika ingångar i det där, men jag kan föredra en viss typ av information om jag får möjligheten att välja. Så kan det vara för en del. För andra är det helt avgörande på vilket sätt man kan ta del av den här informationen. En del har stora svårigheter med just text och behöver alltså någonting annat. Och för andra är det tvärtom. Det är texten som är grejen och det där med bilder och sånt, det fattar man inte så mycket av. Eller det har man ingen större nytta av. Så vi är ju väldigt olika där som individer. Det är ju inga revolutionerande nya saker. Men tidigare har vi inte tyckt att vi har kunnat riktigt tillgodose det på webbplatser. Webbplatser bestod ju av text och lite länkar som man kunde klicka på från början. Och sen petade vi dit lite bilder. Och så var det ganska bra med det rätt så länge. Och nu börjar vi säga att nu kan det vara lika givet att man gör en film som att göra en text. Det kan man säga, min ryggmärgsreflex är ju att ha ett informationsbehov, då skriver jag väl en text. Men när jag går till mina egna barn och säger, men det här skulle man ju behöva göra något av. Ja, då tänker de, vi gör en film och lägger upp på YouTube.
Därför att då händer det någonting. Då är det inte längre skriven svenska, utan det är talat svenska. Och där verkar det gå en ganska stor skillnad i hur vissa människor upplever det som enklare. Det är enklare att lyssna på en gubbe som står och berättar så här än att läsa texten om samma sak. Man kan behöva enbart inläsningar. Alltså man har inte en film, utan man lyssnar bara på ett tal. Eller ett syntetiskt tal. Alltså jag behöver få texten uppläst. Då är det fortfarande skriven svenska som blir uppläst. För en del är det tillräckligt för att det ska fungera. Och sen har det börjat växa fram något som en slags kombination. Det man kallar det tredje språket. Vi väver ihop alltihopa det här. Det finns både texter och illustrationer och animationer och allt sånt. Och det där kommer vi nog att se ännu mer. När dagstidningar och sånt anpassar sig till de här nya plattorna, olika typer av läsplattor, då tror man att det här kommer bland annat att hända. Det blir en slags sammanvävning av flera saker. Och det där har man börjat beskriva som det tredje språket. Så allting flyter ihop på något sätt. Och tekniken gör det ju mer möjligt att börja jobba på det sättet. På webbplatsen där jag är inloggad, då skulle jag ju kunna sätta ett kryss någonstans att jag vill helst ha film. Då skulle den kunna prioritera film före text i de fall det finns film. Där skulle det gå att göra på det viset. Knepigare när det är helt öppna besök, när man inte liksom ger sig till känna vem man är. Vi ser också att det kan spela roll vad det är för typ av information man jobbar med. Vi skiljer på några olika typer här då, som ställer lite olika krav. Det kan vara orienterande behov, alltså man måste inte veta helt exakt, utan det räcker med att få ett ungefärligt hum om hur det funkar. Men instruerande informationer, då måste man ofta veta helt exakt. Man måste fatta precis hur man lägger in det här telefonnumret. Det är en instruerande information. För om man inte riktigt fattar det så kommer det att bli fel. Ibland är det ju så att informationen ska påverka mig att göra någonting. Jag ska bli mer välvilligt inställd till att ta det här vaccinet eller vad det nu är. Det är alltså man jobbar med känslomässiga argument eller man vill ändra mitt beteende. Det ställer lite andra krav på hur man arbetar. Och sen har vi lite sån specialinformation som många uppfattar som väldigt svår. Alltså när det är mer kalenderlik information, när, var och hur och för vem. Där finns det många som tycker att det är väldigt svårt att hantera, och de lösningar vi presenterar, ja, den här skräckgrejen är ett kalenderblad blaffar man ut på en startsida, så får man navigera på alla datum som är klickbara i. Det finns ingen levande människa som vi har träffat i test som tycker att det är ett bra sätt att visa kalenderinformation. Ändå ser man väldigt många webbplatser som gör på det sättet. Så vi tänker så här då. Alla sidor måste ju ha en begriplig text. Och begriplig text kan ju betyda att man jobbar med två varianter då. Man kan ha den vanliga texten om man kan ha en lättläst version. Även om det är väldigt svårt att hitta lättlästa, då har vi det här konceptproblemet igen. Det är få som hittar de sidorna, och många av de texterna är lätta men går inte att begripa. Så det gäller ju verkligen att förstå hur man ska jobba med den tekniken då. För man får ju inte ta bort själva informationen. Jag behöver fortfarande veta samma saker i den versionen som i den ordinarie, eller vad vi ska kalla den då. Men det bygger på att det finns text. Det är svårt att komma ifrån det. Det är svårt att tänka sig att vi inte bygger det här på texten då. Det är också viktigt att man säkerställer att alla texter kan läsas upp med någon form av hjälpmedel för den som har det behovet. Så att det inte finns något där som hindrar en sån process. För då har vi åtminstone två möjligheter på alla sidor. Det går att automatiskt läsa upp dem med någon form av verktyg. Många sidor behöver kompletteras med något slags bildmaterial. Det ser vi också då. Och ganska många behöver film eller på något annat sätt få den här övergången till det talade. Det kan räcka många gånger med att filma den som kan något om det här. För det ser vi också att om man ber den personen skriva någonting så skriver de ganska svårt. Så film behöver inte betyda att man drar igång något slags Ingmar Bergman-projekt direkt. Utan det kan vara ganska enkla saker. Ja, sen behöver man ibland dra på ordentligt. Man behöver göra animationer och sådana saker. Det finns till exempel en jättebra animation om ungdomsmottagningar. Om vad som händer där och hur man går. Man jobbar med humor. Man försöker avdramatisera det lite läskiga med att gå på ungdomsmottagningen och göra en gynekologisk undersökning.
där har man från några landsting gjort fantastiskt material som gör att det blir lättare att ta till sig det och man avdramatiserar på samma gång, man jobbar lite med fördomar. Där var det nog värt att lägga ganska mycket pengar på den